från verkligheten det här. Det är lite fantastiskt det här. På hela taget. Det handlar om folkbildning. Det handlar om jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt byggt på en amerikansk stingoperation i grund och botten. Lång planering. Lång. Det handlar om optiken. Det handlar om att skapa en bild. Att människor ska få bildning. Ljuset från verkligheten tränger igenom. Det är fantastiskt. Den 5 maj alltså. 2023. Det är fredag. Och det är dags för ett fredagsmys. Ja, tänka sig fantastiskt. Ja, det handlar om att vända på stenar. Titta vad som finns under. Hur ser det ut egentligen? Hur var det egentligen tidigare? Ja. Först som sist höll jag att säga, men först nu så ska jag i alla fall framföra mitt allra varmaste tack för att ni är vad ni är just nu. Fantastiskt. Det måste jag säga faktiskt. Det är helt otroligt. Vad roligt det här är. Att få uppleva det tillsammans med er. Och dessutom man inte har så mycket tandvärk som förra gången. Så är det så mycket lättare att prata och se glad ut. Svullnad fortfarande okej, men ja. Helt otroligt. Det största av tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Många anar inte hur viktigt det är. Tack för att ni följer Telegramtjänsten och tack för att ni följer underverken. Wonderpods. Det är helt otroligt där. Kompassen. Den där vi egentligen går spikrakt alltså. Den biter. Det finns med engelska översättning också. Ja, det där blir inte lätt. Nej, som sagt. Det handlar om att vända på stenar. Var är Sveriges roll egentligen? Eller är det Sveriges roll? Det här. Den djupa staten. Fortfarande verkar inte det, trots Peter Hultqvists uttalande, trots Recep Tayyip Erdogans uttalande, trots Donald Trumps uttalande, plus en hel radda andra, så vill inte alla prata om det där. Det finns liksom inte. Man håller kvar vid sitt, med en dåres envishet. En del sprattlar till och med fortfarande. Vända på stenar, ja. Stone. Roger Stone. Tänk att han har varit rådgivare till 3 presidenter. Ja, 10 kampanjer till och med. Men 3 presidenter speciellt tar han själv upp. John F. Kennedy. Richard Nixon. Och Donald J. Trump. Vad hade de gemensamt de här 3 egentligen? Ja, Kennedy, han var inte så mycket för det här med kalla kriget. Men han hade ju en backchannel där. Just det, den där som man hade i Sam och Wolf Fierce, den här spinak
veckan. Martin har köpt en båt förresten. En liten träsegelbåt. Han är möbelsnickare, gubevars. Ja, så nu blir det. Ja, nu blir det verkligen. Titta på vattnet, ja. Han får akta sig för bävrarna. Det får han göra. Det får man faktiskt. Ja, spännande det där. Men Roger Stone där alltså. Märkligt. De här presidenterna. Ja, John F. Kennedy, han ville ju inte ha något kallt krig där. Hur var det där med Grisbukten? Men vad var det som arrangerade där? Det var väl han Allen Dulles, ja. Just det. CIA-chefen, han från Sullivan Cromwell, ja. Han var det, ja. Det var det. Ja, och Nixon, han slöt väl något stilleståndsavtal i fredssyfte med Sovjetunionen, men var det inte så? Ja. Reagan. Eller var det kanske så att han var med Nixon, Reagan och Donald Trump? Så kanske det var, ja. Watergate. CIA. Tänk att han hade fått in CIAs rörmokare bland de egna. Så skulle liksom motverka CIA då. Det var inte så bra kanske när Nixon är DEA. Drug Enforcement Agency. Det blev inte så bra, nej. Rötan satt lite djupare. Reagan. Han var utsatt för ett attentatsförsök 1981, ja. Just det, så var det, ja. Så var det, ja. Och Nixon, han fick gå 74. Vi kan väl säga att någonstans i de här trakterna så måste man ha varit medveten om att den djupa staten existerar i amerikansk statsförvaltning. Det måste vara. Roger Stone kan inte ha missat det. Han säger att han inte missar det i alla fall. Själv alltså. Jag vet inte om man ska ta honom på ordet kanske i de sammanhangen. Till nominellt värde i alla fall. Verkar så. Verkar så, ja. Donald Trump, ja. Jag tänker han blev uppkörd i sängen där med han är en gammal man nu för tiden. Och CNN fanns på plats också, ja. Ja, 8 meter ifrån tomtgränsen. Noga räknat, så. Det var ju speciellt. Jättespeciellt. Ja. Back channel, ja. Undrar om Elon känner till något om det. Kanske Starlink har något med saken att göra också. Kanske Palantir har någonting med saken att göra. Det är väl han som blir tilsk när han blir ilsk. Konstigt. Inte Ernst alltså, utan Peter. Just det. Ernst, han var ju i Härnösand från början som var en kirja. Det går bra för Härnösand nu. Kineserna kommer till Sundsvallstrakten, ja. När allting annat händer så här konstigt. Mycket märkligt. Mycket, mycket märkligt. Donald Trump, valfusket där, ja. Hur var det i Arizona? Jag vet inte. Var någon guvernör där som Raffensperger eller sådär kanske? Eller var han, ja. När rösterna där, vad sa, vad var det med det där egentligen? Var det kanske röster som var liksom räknade på förhand på något vis? Var inte Dr. Tucker Carlson och Brett Baer, var inte de oroliga för den där rösträkningen i Arizona?
att man från Fox sida deklarerade att Joe Biden hade vunnit redan innan folk hade röstat. Just det, det var konstigt, ja. Märkligt allt det här. Verkar hänga ihop på något märkligt, märkligt vis. Kanske inte är så märkligt när det destilleras ner till sin grundläggande essens. Jag tror att det kommer klarna faktiskt. Jag är helt säker på det. De flesta börjar förstå det här med det här kriget. Krigsrisken. Men de här som sprattlar och håller fast, de förstår inte. De skriker ännu högre på att nu står världskriget för dörren. Det gör de ju. Ukraina. Tänk vad konstigt. Medvedev sa att hur var det med de här rättsliga grunderna alltså, för Ukraina? Alltså det var landet som sådant verkar inte ha någon rättskapacitet alltså. Det verkar konstigt, ja. Hela själva den konstitutionella grunden verkar liksom hänga i luften. Han påstod att det var egentligen Sovjetunionen fortfarande, och det gör man i duman också. Konstigt. Hur går det då för de här BlackRock och George Soros och Bayer och Monsanto, de här som har köpt jättemycket mark i Ukraina? Om landet saknar rättskapacitet, alltså rättslig grund. Hur blir det? Är det en fast den egendomen då, eller vad? Hur fungerar det där egentligen? Borde man inte ha kollat det kanske? Stor undersökande plikt eller sådär, jag vet inte. Det var ju konstigt. Det är mycket som är märkligt så här på en sån här fredag. När solen lyser och våren. Värmen har kommit tillbaka också lite grann. Det är ju trevligt alltså. Faktiskt, det måste jag säga att jag tycker. Jag tycker inte det behöver vara så där jättekallt längre. Nej. Faktiskt. Banker. Ja, det här handlar om det valutafinansiella systemets haveri, det tror jag har framgått. Jag vet inte om vi ska gå igenom det där med skuldmättnaden. Om det är någon som är absolut sugen så, ja. Eller det kanske inte är det. Och Finansinspektionen har tydligen kommit på att det där är arbetsplats. Och de inleder en undersökning, vi får hoppas att den inte är oberoende svensk då, alltså, av hur Sveabank, AB Collector Bank och Ikano Bank följer regelverket mot penningtvätt och finansiering av terrorism. Ja, jag undrar om det där kan vara riggat. Kan det vara en del i folkbildningsprojekt? Kan de här entiteterna kanske ha utnyttjats på något vis i det här? Det går ju inte att använda Amnesty och Röda Korset och Sida hela tiden bara. Det måste finnas ett helt spektrum med presumtiva entiteter som kan göra olika ekonomiska transaktioner i det här. Det måste det göra. Ja. Undersökningen omfattar bankernas allmänna riskbedömning av kunder och åtgärder för kundkännedom, skriver Finansinspektionen i ett pressmeddelande. Enligt Finansinspektionen kommer granskningen att fokusera på hur bankerna hanterar företagskunder och stiftelser. Det verkar ju konstigt just. Det verkar ju konstigt. Jaha. Fear. Ja. Det
Ja, jag tror de redan vet det faktiskt. Ja. Vi har fått signaler från olika håll, bland annat har i den nationella riskbedömningen framhållits att risken är hög för att företag utnyttjas i mer komplexa penningtvättsupplägg, skriver Petra Bonderud, biträdande avdelningschef på Finansinspektionen i en kommentar. Enligt Finansinspektionen är det svårare för en bank att identifiera de verkliga huvudmännen bakom företag eller andra juridiska personer än vad det ena banken har att göra med privatkunder. Konstigt att de har lagt all kraft på privatpersonerna ändå alltså. Och ingen alls på stiftelser och företag. Det är märkligt. Men nu helt plötsligt så kommer de på det. Ja, det är ju konstigt. Det hänger ihop med att det kan förekomma komplexa ägar- och kontrollstrukturer i verksamheten. Jag vet inte, en omskrivning för det här skulle man kunna tänka sig på anglosaxisk terminologi skulle kunna vara the art of cloak, en konstformen av att hålla på med bulvanverksamhet. Ja, det skulle man ju kunna tänka sig faktiskt. Mm. Det drar ihop sig duktiga tag nu alltså. Ja, det där är ju anmärkningsvärt, för Finansinspektionen har ju faktiskt varit rätt så ledig, eller så att säga, tagit rätt så lättsinnigt på sitt mandat, de uttrycker oss lite hovsamt. Det är ju inte så ofta de har satt några stora. Ja. Som sagt, det är ju som det är alltså. Ja. Det är lite märkligt kanske att det har varit så. Eller så är det ju inte så märkligt. Det handlar ju mycket om det där med djupa staten. Alltså, antingen existerar den där entiteten eller så gör den inte det. När man frågar man Roger Stone till exempel, som måste ändå anses ha kanske en... Ja, han är bara i bakgrunden där hela tiden och tassar runt. Det är ju märkligt alltså. Han är lite grann som den här herr Olsson i Sam of All Fears. Han med klockan med svastikan på baksidan på boetten där, alltså mot handleden. Den som ligger i inledningen på bordet där till filmen. Ja, just det. Men det verkar som herr Olsson har att göra nu alltså. Ja, det verkar inte gå så bra faktiskt alltså. Ja, det är ju speciellt alltså nu när... Ja, man kan väl säga att det här med den amerikanska ekonomin, den är väl, förtroendet för systemet är väl lite på upphällningen också. Förtroendet för underlivsporslinet är definitivt på upphällningen. Ja. Vem blir han ersatt av då, tror jag? Kan det vara Michelle Obama? Kan det vara Michelle Obama? Jag vet inte. Susan Rice, vad gör hon för det nu då? Hon är lite grann av en sån där typ som Roger Stone. Fast inom den djupa staten då istället. Det är ju det. Det är ju det. Faktiskt. Roger Stone, ja. Han finns på en intervju på X22-sidan faktiskt, som är med fördel kan lyssna på när han syr ihop det här riktigt bra. Och man får nästan vara svensk för att inte förstå det här nu. Men det är klart, han kanske bara ljuger. Den djupa staten kanske inte existerar överhuvudtaget. Det är ju det, man måste ju bestämma sig någonstans i det här. Det är ju ett dilemma naturligtvis. Det kan liksom inte vara både och. Det måste vara det ena eller andra nu alltså. Och fortfarande är det många som tror nej, det finns ingen institutionaliserad korruption i Sverige. Nej, det gör ju inte det. Ansvar, det går att utkräva i Sverige för allting. Tjänstemansvaret är visserligen borta och det är svårt att se för Finansinspektionen vad det är för typ av verksamhet, därför det är komplexa situationer. Man kan inte riktigt veta med stiftelser och företag vem som gör vad och varför egentligen. Nej. Det är liksom upplagt. Det känns som att det skulle kunna misstänkas vara upplagt för att det inte ska synas. För att verka utan att synas kanske.
Men nästan alltså. Så att det känns som att det är ett uppsåtligt modus operandi i det här. Ja. Ja, det skulle kunna vara så alltså. Man kan ju aldrig vara riktigt säker. Nej, det kan man ju inte vara alltså. Ja. Och ja, den kaotiska karaktären hos USAs politiska system och dess oförmåga att fungera som en demokrati, ja. Det är klart att med den djupa staten inblandad som parameter i ekvationen så, ja, då blir det ju inte så bra. Nej. En riktig konstig faktor det där. Mm. Det är det ju. Kan någon ha tänkt på det? Kan någon ha planerat? Eller tänkte man verkligen att man tar och vänder på hela jordklotet på en gång? Och det bara, man gör i något litet land i norra Europa, ja, så där fanns det en man. Han trodde på något vis att det skulle gå att bara berätta om Ivar Kryger. Så alltså, och när inte det gick så tänker jag då berätta han istället om monetärmekaniken, för det kommer alla tycka är vansinnigt viktigt alltså. Ja, man kan väl säga att han sket en lök stor som en pumpa i det fallet. Det var lite mer alltså, det var lite mer faktiskt, ja. Som sagt, ja, statsskuldtaket klarar de, ser du, i början på den här månaden, men nästa månad är det en ny sväng. Mm. Det är bara ett par veckor dit. Mm. Ja. Konstigt där. Mm. Kan Michelle Obama ha någonting med Barack Obama att göra? Ja. Med Bruce Springsteen att göra kanske. Vad sa de? Cover me? Vad sa de? Ja, jag vet inte. Teater. Optik. Bildning. Folkbildningsprojekt. Mm. Individens utveckling. Mm. Så att samhället kan utvecklas. Kan det vara faktorer i det här? Jag vet inte. Om det är så. Faktiskt. Men jag tror att det skulle kunna ha någonting med. Men jag är inte säker. Jag är inte säker. Nej. Nej. Ja. Och om den amerikanska regeringen inte röstar för att höja statsskuldtaket senast i juni riskerar landet att gå i konkurs då. Mm. Ja. Det beror väl på hur mycket delar som är på plats kanske. Men det får vi väl se helt enkelt. Och dagen innan den 11 maj då så verkar det som att Wagnergruppen hotar att dra sig ur Bachmut. Och ja, det verkar konstigt. Och just idag då så fick man en ny ställföreträdande chef också, en militär. Vad märkligt. Hur är det med de här hårda striderna? Ja. Egentligen alltså. Vad är det som händer där? Vilka är det som förmedlar informationen? Jag vet inte. Kadyrov sa att han trodde inte att drönarna hade någon speciell påverkan på den här specialoperationen. Nej. Nej, det kan ju vara så. Det kan ju vara så att det har varit så att man kommunicerat information via de här backchannels då. Mm. Att det här är koordinerat länder emellan, ungefär som ja, de där som står med förstoringsglas när det forna Stockholm Globe faller ihop som en cefalopodisk vad heter den där, soufflé va? Mm. Eller en brulépudding kanske i en mikrovågsugn. Mm. Ja, det vet man ju inte riktigt. Det skulle kunna vara så. NATO, ja, den överstatliga organisationen. Verkar inte så förtjust i den Donald Trump.
Nej, det verkar inte. Det verkar vara andra som tycker att det är så där också. Ja, det verkar ju vara. EU, ja. Ja, man vet ju inte. Enligt ledaren då för den här, ja, Legoknäcksligan då, så planerar gruppen att lämna staden den 10 maj. Det är alltså dagen innan Aurora tar slut. Det är bland annat på grund av ammunitionsbrist som ledaren hotar med att Wagnergruppen kommer att dra sig ur Bachmut, rapporterar nyhetsbyrån AFP. Och den reguljära militären har alltså nått toppen på sin kapacitet. Det är slut nu. Man har inte någonting kvar i något sammanhang. De strategiska kalkylerna i alla fall, ja, de sprack. Ja. Zelensky blev alla övermäktig. Ja, det kanske är så, man vet ju inte. Eller också är det ju inte så. Och är det inte så, det är ju på något annat vis. Vad kan det vara för något vis då, tror? Det kanske handlar om optik. Det kanske handlar om folkbildning. Kanske har Roger Stone rätt. Ja, kanske han har det. Men han är väldigt nervös för det med... Han ber varje dag, säger han. För det här med att det inte ska bli krig. Ja. Ja, finns det ingen planering då? Kanske det finns risk för att det ska bli någonting. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Men det verkar ju ändå väldigt obetänksamt. Reagan undgick med nödrop. Och Donald Trump, han är seg. Han vet att det här är ingen sprinterlopp. Nej. Han är seg. De åtalar honom för allting. Man kan säga att det amerikanska rättssystemet, ja, det visar prov på... en säregen moralisk taktfullhet i alla fall. Det kan man säga. Det kan man säga. Trevligt som fan det här. Ja, får man nog säga. Ja. Och ja, antingen finns ju den djupa staten också, finns den inte. Antingen finns det en planering och så finns det inte någon planering för att motverka det här. Det är liksom inte så svårt det här, tycker jag. Det kan man ju faktiskt konstatera. Ja, Sveriges Radio och SVT har ljugit hela tiden om kriget. Ja. Ryssarna har inga vapen, ingen ammunition. De slåss med högafflar och gör vapen av gamla svenska kylvaror. Jag vill säga, men nästan i alla fall. Vapnen från första världskriget, och ändå så verkar det ändå gå lite bättre. Och nu hotar till och med Wagnergruppen att lämna det här. Lämna det här. Det där som inte ens har någon rättskapacitet, säger Medvedev. Som sa att det måste nog till någon form av internationell juristkommission för att fastställa vad det här är. Och då måste du först gå tillbaka till var det kom ifrån. Ja. Och sen får man väl ta tag i den frågan. Det kan ju vara så alltså. Kanske det gick ut på att plundra Ryssland när muren föll. Och sen skete det där sig på något vis alltså. Girigheten blev för stor så det sprang utom kontroll. Det gick aldrig att få kontroll på det eftersom statsmakten som sådan gått förlorad. Boris Jeltsin, ja. Eller Boris Jeltsin på svenska då, ja. Han, ja. Det är ju speciellt. Han rekryterade Putin. Det var ju konstigt. Ja, faktiskt. Och Sverige, vill de kriga? Man kan säga att de människorna i Sundsvall är väldigt pigga nu när det vankas jobb och såna här grejer plötsligt. Kubal. Sergej Lavrov. Sa till Ann Linde att han förväntade sig att Sverige skulle hjälpa till och lösa de kommande problemen.
Vad menar han med det där egentligen? Sundsvalls oligarken Oleg Deripaska, kommer ni ihåg det här med han försökte sno Putins penna? Ja. Och så hade han glömt bort att han inte hade skrivit på det där heller. Det var ju konstigt. Tänk vad märkligt. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Svenska medier. Mm. Vilken roll spelar de? Har de bidragit till att öka på det mänskliga lidandet i en omfattning genom att inte berätta om tingens ordning i verkligheten? Mm, det kan man väl säga. Är det verkligen riktigt att det ska kunna gå till så utan att det innebär någon form av straff på? För jag tror faktiskt inte det. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Det bör nog inte, så bör det inte vara. Det här med att vilseleda befolkningen till förmån för enskilda vinstmaximeringsintressen, globalister. Jag vet fan inte om jag tror att det är särskilt lämpligt. Det hade nog, vad ska man fråga alla andra länder då där de här globalistföretagen verkar? Mm. Är de roade av att hemmabefolkningen de här företagen då inte medvetna om hur illa det här är? Blir det inte mer lidande för dem då? Mm. Barnarbete och child trafficking och narkotikahandel och hej och hå. Det är inte så mycket dåligt som inte finns med i det här ändå. Det är nästan allt dåligt ju. Konstigt alltså. Ja. Oh. Jättekonstigt. Ja. Vinna mot ryssen, ja. Wagner och Bach. Mm. Bachmut, ja. Mm. Det är som melodiöst liksom på något vis, skulle man kunna säga. Ja. Får man nog tycka är anmärkningsvärt det också i det här läget. Tidöpartierna vill skärpa kraven för medborgarskap, något man ska förtjäna. Ja. Man har till och med dragit till med att man ska ha liksom ja, lojalitetsförklaring alltså. Det är ju konstigt. Det är viktigt att införa krav på kunskaper i svenska och samhällskunskap, något som ska ingå i en ny utredning. Utredningen ska också titta på krav på egenförsörjning, krav på hederlig vandel och en slags lojalitetsförklaring som slutpunkt i medborgarskapsprocessen. Mm. Och om man är född här då? Och inte kan man ju inte rå för om man är det. Men gäller samma sak då? Är det många som förstår det här med maktdelningsprincipen, att vi inte har någon sån, och att alla jurister i hela Sverige alltid har glömt bort det, att det inte fungerar? Det pratade vi om senast. Mm. Är inte det lite märkligt? Nej, det är inte så märkligt. Det är helt som det ska vara. Det är jättebra att det är så. Ja. Robert O'Brien sa att det inte var så bra. Han sa att det handlar om det svenska rättssystemet. Ja. Och tänk om det är så illa i USA att man till exempel en före detta president, som till och med när han var president, åtalar honom för massa saker och ingenting biter helt enkelt. Han blir liksom inte fälld. Det verkar ju som man har satt det där i något system. Men vad är det för jävla rättssystem som lånar sig till den typen av verksamhet? För det är inte så att de springer benen av sig direkt på de här inte bara blyga insinuationerna om vad herr Underlis Porslin och hans familj håller på med. Det är inte så mycket i ropet. Nej, nej. Det verkar inte bra. Den dömande makten verkar vara rätt så korrumperad. Nu är det ju inte så i Sverige. Det vet vi ju alltså. Ja. Mm. Hur var det där egentligen? Ja. 1809. Mm. Vi är 1815 sen. Mm. Schweiz. Sverige. San Marino. Mm. Vad blev det av allt det här egentligen? Ja. Ja, en sak som blev i alla fall, det var ju att löjtnanten Knut Agaton
Ja, han fick en båtsmansbesättning och åkte till Sundsvall och, på tal om Härnösand. Ja, just det. Thiel. Men Thiel, han blev Sveriges rikaste, sen blev man nästan Sveriges fattigaste. Ja, det verkar skurit sig på något vis det där. Ja, man vet ju inte det liksom. Sådär. Ja. Som sagt. Udda. Alla inbegripna alltså i det här då, eller? Nej. Svensken i gemen ska kunna vara hur dum i huvudet som helst. Men jag kan tycka att det där är en rätt så bra grej. Man ska definitivt inte få rösta då. Om man inte har en aning om någonting. Jag tycker det är direkt olämpligt. Man utgör en klar fara för sig själv och andra. Jag undrar om knapptryckning är det bästa grejen i det läget. Nu är inte jag säker på att det här knapptryckningsgänget är sådär hyperinsatta i det här med maktdelningsprinciper och att en upplyst och medveten befolkning måste anses vara en rätt så avgörande del av så att säga, ramverket eller grunden till ett lands medbestämmande för medborgarna alltså. Vet de inte vad de röstar om? Det vet inte jag. De frågorna kanske är hur, kanske inte ens behöver ha bäring på någonting som är av vikt för jag vet inte vad. Det finns ju rätt så stora hål i det där resonemanget skulle jag vilja påstå. Alternativrörelsen pratar sällan i termer av det där. Alltså att, den filosofiska delen är ju liksom inte deras paradgren i så mått. Nej, det är den ju inte. Och det är ju det som liksom skorrar lite. Det skär lite falskt alltså. Ja. Men med det är inte sagt liksom att de är några dåliga människor. Det kan bero på okunskap, det kan bero på obetänksamhet eller dumhet och så vidare alltså. Ja. Men de här förenklingarna tenderar alltså att användas av människor som förstår bättre. Men då i syfte att gynna sig själva på bekostnad av alla andra. Ja. Det är ju lite speciellt faktiskt. Och demokratin, om vi nu ska kalla det, för det har vi inte. Vi har ju faktiskt någon form av penningmonarki här. Och så vidare och så vidare. Eller då folksuveränitetsprincip som man väljer att kalla det här för. Ja. All offentlig makt utgår från folket. Jag vet inte om det här är liksom riktigt lyckat. Och nu, men det är ju några som är på bollen nu i alla fall. Men det var Epoch Times då. Så där och det, ja. Konstigt. Det är kinesiskt va? I grund och botten. Ja. Ja men då finns det ju en tidning i alla fall för de som kommer hit från Kina. Och det här är ju lite speciellt, det måste jag säga. Jag tycker det är... Bodil gjorde det där. Hon stängde helt enkelt av oppositionen. De fick inte vara med på mötena på Södra berget. Nej. Det var på något vis allvar. Ja, konstigt ja. Konstigt ja. Jag undrar om Bodil har varit inblandad i mer såna här allvarliga saker. Det tror jag, det har jag nämnt tidigare. Jag tror det. Deripaska. Lavrov. Jag tror att Bodil har förhandlat. Sådär. Det är speciellt. Den amerikanska gränsen mot Mexiko, det är en speciell företeelse ändå. Det bara väller in folk där alltså. Riktiga dårar alltså. Det smugglas in, hur smugglas och smugglas. Det körs in hur mycket barn som helst. Och den elfte tror jag det upphör någon spärr eller broms där på något vis. Man kallat in de här
1500 reguljära soldater i det. Som inte ska ägna sig åt polisiär verksamhet överhuvudtaget. Mm. Ja, det där verkar konstigt. Men när övningen tar slut så verkar... Det verkar vara mycket som liksom står på... Ja, det är nästa... Ja. Mm. 7 + 5. Mm. Det är 12. Det blir väl på torsdag då, eller? Eller vad kan det bli? Ja, vi lär ju få se. Det verkar som att veckorna blir mer och mer innehållsrika, mer och mer spännande. Utvecklingen går allt snabbare. Och Donald Trump, han är liksom lite halvsurig, så sagt. Och han tycker att det där måste liksom värjas av. Mm, det ska inte komma in horder med folk sådär. Nej. Fentanylet, ja. Kina. Ja, det är märkligt det där med Kina. Den djupa staten i Kina, är den helt eliminerad, tror jag. Mm. Den här hemska ambassadören som gjorde det här med att ge bort kinesisk telekominfrastruktur är den mest briljanta säkerhetspolitiska åtgärden i människans historia i princip, alltså. Mm. Kan han ha varit på något vis handlat liksom fullt medveten om vad han gjorde, vad det skulle innebära, och han gjorde det ändå. Huawei, vad betyder det förresten? Lite grann som att göra ingenting. Nej. Man bildade Huawei, så hände ju inte så jävla mycket hit och dit. Nej. Det var mest sådana grejer som hände liksom, som inte blev någon direkt påverkan. Sen växte det sakta inåt. Och i dagens läge kan man väl säga att Huawei ligger lite halvhyfsat. Men det är ju Ericsson standard över hela världen i princip. 184 länder i alla fall så finns det ju Ericsson. Mm. Ja, det där är ju lite som det är, tror jag. Ja, faktiskt alltså. Ja, det här med Roger Stone, ja. Mm. Kanske värt att ta upp det nu och fundera lite på vad det är han säger. Hur kommer det sig att han säger så när han är så gammal och varit med så länge om så mycket? Vet han inte vad han snackar om, eller är det bara en lallare där? Eller är det någonting helt annat, någon som faktiskt har en jävla koll? Men han har gått med bara så där och haft en jävla koll, men aldrig, men ändå tar de in han liksom, konstigt. Ja. Han verkar lite märklig. Eller inte. Lite grann ur perspektivet av, finns den djupa staten? Det säger ju han att den finns. Men ja, är det så, då är det ju som det är. Liksom. Men så kallar han det för lite olika. Eisenhower kallar det för det militärindustriella komplexet. Men det är väl, får man ju säga, att... ja. Och det menar han att det största beståndet är informationshantering. Det blir telekominfrastruktur idag. Alltså. Ja, sådär. Så, och i vårt fall, svenska fall, då, så är det ju inte skitkomplicerat att se vem som håller i alla de där spakarna. Möjligen kan, alltså det jag säger bara, det är möjligen kan det vara på så vis att omvärlden har upptäckt det. Mm. Möjligen kan det vara på så vis. Mm. Det kan det vara faktiskt. Ja, Kuba, ja. Det finns på USAs lista över statliga sponsorer av terrorism. Men grisbukten var ju amerikanerna som låg bakom det här misslyckade försöket. När ett gäng exilkubaner skulle storma och göra statskupp. Ja. Det var väl märkligt ändå, va? Och det hade ju Ryssland eller Sovjetunionen placerat ut kärnvapen på Kuba. Mm. Men
Stalin drog 53. Sen blev det lite annat kan man säga. Mm. Det blev väl inte Gorbachev, det blev lite Khrushchev och sådana grejer. Det där var väl så där kanske. Ja. Hade de fått till det så? Det fick de inte. Men det böljade ju lite fram och tillbaka. Långsiktigheten var uppenbarligen otillräcklig. Mm. Den långsiktiga planeringen var otillräcklig hela tiden. Mm. Det kan man ju vara säkra på. Vi sitter ju där vi sitter. Mm. Några finns med på den djupa statens sida hela vägen. Vilka exakt är det som bara har blivit större och större? Som lyckas lägga fingrarna och vantarna på kraftförsörjningen. Ja, ländernas centrala nervsystem i 184 länder. Men ändå alltså. Och inte en enda jävla diktator. Alltså, vad gjorde Pinochet? Alltså, satt man Pinochet liksom? Det vet inte jag om det var så bra. Nej. Nej. Det verkar som de här underrättelsetjänstkollektivet faktiskt. Ja. Och något underrättelsetjänstkollektiv som inte är kopplat till det militärindustriella komplexet. Jag vet inte fan alltså. Nej. Det måste ju forskas lite sådana grejer. Ja, det är som det är. Alltså, det är faktiskt. Alltså. Och de kan ju upptäcka det här. Det är ju så. Ja. Det är ju lite speciellt får man nog säga. Alltså. Ja. Och ja, Ryssland kommer inte svara med prat utan med konkreta åtgärder på försök från ukrainska drönare att attackera Kreml alltså. Och ja, lösningen på konflikten i Ukraina ja, vilar inte bara på gränsdragningar. Essensen är mer global. Varför säger man så? Eller Sergej Lavrov, vad säger han så för? Konstigt, ja. Det där är märkligt alltså. Vad menar Karl? Ja, det kan ju vara så att det är precis som vi säger nu alltså. Till punkt och pricka. Mm. Och jag tror inte vi ska utesluta det heller. Inte än i alla fall. Nej, oavsett om det inte är särskilt många som anför det på det viset alltså. Ja. Och ja. Ryska federationen har aldrig vägrat att lösa problem trots ja, att Kiev får så mycket västerländska vapen. Mm. Men kan det vara överenskommet för att avrusta helt enkelt? För egentligen så finns det ingen fiende. Vladimir Putin försökte göra det enkelt för sig för länge sedan och sa att ja, men, vi kan gå med i NATO. Det var inte så aktuellt, nej. Då finns det ju liksom ingen fiende som man krigar mot då, då. Mm. Det kanske egentligen aldrig har behövts några krigsmakter. En försvarsmakt ska man nog ha. Men samtidigt ska man nog tänka på att det här, vad är det man ska försvara sig mot? Man ska försvara befolkningen och man ska försvara den konstitutionella grunden. Landskap och lag bygger, ni vet. Mm. Just det. Men så har ju inte vi riktigt. För all makt, all offentlig makt utgår ju från befolkningen. Man får nästan en känsla av att det här har någon faktiskt ja, det är Emil i Snickerboa nästan som har kommit på det här. Ja. Faktiskt, det är ju konstigt alltså. Och den här attacken där på Kreml. Var det här Olsson alltså? Det vet vi ju inte naturligtvis, men ja. Faktiskt alltså. Mm. Men det måste kanske bli ännu mer tydligt nu alltså, fortfarande. Ja. Många länder tappar förtroende för dollarn. Mm. Ja, nu letar de efter alternativ. Gjorde de fredsavtal? Saudi och Iran. Märkligt. Ja.
Då handlar ju Iran i yuan. Eller man om det är yuan som betalningsmedel för oljan. Mm. Ja. USAs ställning i världshandeln kommer att försvagas allt mer om dess import av konsumtionsvaror fortsätter att minska. Det här kommer bara att påskynda den globala trenden mot de-dollarisering. Ja, så kan man ju kanske uttrycka det. Och som sagt, det här med att Fox gick ut på förhand och talade om att underlivsporslin hade vunnit i Arizona, var inte det lite märkligt? Han Brett Baer där och Tucker Carlson var jätteoroliga för det här, och det verkar jättekonstigt, tyckte de. För kanske så kan vi inte hålla på, alltså våran kärntittare, vår kärnskara tittare, ja. De kommer ju inte aldrig gå med på det här, dumheterna. Men ändå så blev det så här. Det kanske behövdes. Det kanske var nödvändigt, rent ut sagt. Ja. Man vet ju inte. Man vet ju inte. Ja. Barnarbete som slavarbete. 10-åringar jobbade på McDonald's. Fick inget betalt alltså. Arbetsvillkor McDonald's i USA är undermåliga. En utredning jämfört med amerikanska myndigheter visar hur snabbmatskedjan McDonald's att ofta har tillåtit barn och ungdomar arbeta mer än vad lagen tillåter alltså. På en restaurang arbetade även 2 10-åringar ibland sent på natten utan lön. Ja. En 10-åring skötte även fritösen. Barnarbete har blivit vanligare i USA de senaste åren. Systemet som sådant gör väl gällande att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad på grund av tillväxtkravet alltså. Räntekomponentens närvaro i principvärdet på valutan alltså skapar tillväxtkrav nu. Det där är ju konstigt att inte folk har upptäckt, tycker jag. Tycker jag är lite trist, men som sagt, ja. Som sagt, det kommer andra tider nu. Så är det bara. Och det verkar som Amnesty International har använt fejkade AI-bilder. Och så backar de efter kritiken. Men varför gör de så? Vad är det? Är det en oseriös organisation det där? Kan det vara så alltså? Då kan man nästan säga att det är precis som det vore institutionaliserad korruption. Ja, jag vet inte. Det är ju lite speciellt alltså. AI-genererade bilder alltså. Ja, vet jag inte. Det där är ju någonting som ser äkta ut, men är helt rena jävla blåsningen alltså. Ja. Det där är udda alltså. Det kanske är meningen, det behövs. Det behövs optik, det behövs bildning. Hur länge har det varit så här då? Det kanske har varit så alltid. Det har aldrig varit någon annan. Tänk att Riksrevisionen aldrig upptäckt sånt här alltså. Det är ju för jävla märkligt alltså. De har aldrig gjort slag i saken riktigt. Det är ju märkligt. Ja. Amnesty arbetar mycket med de negativa konsekvenserna av att använda artificiell intelligens, inklusive spridning av falsk information. Ja. Vi måste vara extra försiktiga i vår egen användning av denna teknik. Även om sättet vi har använt den här inte kan skada någon, skriver de på Twitter. Nej. Det här med att springa enskilda vinstmaximeringsintressens ärenden, är inte det någonting som är till skada för någon? Om allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Jag är inte säker på att alla vill ha den här kostnaden påfört sig. Nej. Då kanske de skulle ge ett fan i att hålla på sådär, rent ut sagt. Eller? Det kan vara fel alltså, men
Ja, oh, vita hjälmarna och gasattacker i Syrien alltså. Mm. När är det nog egentligen? När fattar folk? Ja, oh, jag tror de många fattar nu redan alltså. Det vill jag nog påstå. Ja. Oh. Och ja, det är ju lite bedrövligt att det ska behöva vara så här. Men om folk inte är det minsta intresserade, vad gör man då i det här? Då får man mala på alltså. Det är ju bara så. Kim.com säger att man ska föreställa sig Ryssland och Kina att de skulle betala nazister för att så att säga ta över ett land, till exempel Mexiko, och ta över regeringen där med målet att göra det till ja, deras militära allians då, och bygga en militärbas med kärnvapenbärare eller kärnvapenmissiler i Mexiko. Och sen ska man föreställa sig att Mexiko attackerar Vita huset med en drönare. Mm. Det är tydligt att det måste bli väldigt tydligt alltså. Mm. Det är liksom det omvända mot Ukraina bara. Men ja. Det är inte Ukraina men ändå Ukraina. Mm. Ja, Anders Lindberg tyckte du var... Ja, det med spelet, lotteriet, ja. Tänk så tokigt. Anders måste ha gjort mycket dåliga saker faktiskt. Ja. Och ju mer man studerar det här, alltså desto mer insatt man blir, eller ju då, ja, desto mer osannolikt förefaller det då att det ska bli ett världskrig faktiskt. Och kan det vara det som är meningen med allt det här? Mm. Är det meningen att det ska framkalla just de här tankarna och den här insikten hos befolkningen? Kan det handla om typ 100% opinionsbildning? Att ju mer människor börjar tänka genom det här så kommer det i allt högre och högre omfattning framstå som en enda stor gigantisk Hollywoodfilm. Ett folkbildningsprojekt. Kan det vara så? Ja, det kan det ju vara faktiskt alltså. Ja. Ren och skär optik alltså. Ja. Ja. Det är dags att börja tänka till. Ja. Och högvakten, alltså den brida högvakten, får en ny säkrare. LGD-ernas livgardesdragoner, de här ljusblå. Jag har aldrig litat på dem, och inte hästarna heller alltså. Ja. Jag i och för sig blev officer på livgardet en gång i tiden alltså, så det. Och är fortfarande anställd i Försvarsmakten för övrigt, men LGD och hästar liksom. Och den här pickelhuvan då som man har nu alltså. Och ja, med den spetsen på. Mm. Det är ju mycket snyggare med plym såklart alltså. Ja. Och livgardet har lite mörkblå alltså. Mm. Det är mycket snyggare alltså. Och de där jävla hästarna, vet du. Fan, man behövde bara känna lukten av en äkta livgardist, alltså. Mm. Så dräglar de hade sådana jävla... Dräglet bara flög iväg och bara... Shit. Ja, ja, så var det. Mm. Ja, jag har traskat sådana här drilltropper grejer där. Det var frivilligt i början, alla skulle vara mellan 179 och 181 alltså. Sen när den här rekryteringen var klar så slutade frivilligheten liksom. Så fick man inte åka hem på sommaren. Ja, men det var ju lite roligt kanske. Ja, jag vet inte om jag tycker det var så roligt alltså. Och nu ska man i alla fall ha en annan, en mera, vad heter det, ergonomisk hjälm då. Så här, och fotriktiga tofflor i hela programmet liksom. Ja, den här kulturgärningen, det där med K1 och så vidare, det är ju trevligt, mycket av det är trevliga gamla grejer så där, men det där håller på att bli lite tokigt. Bridna högvakten är ju liksom en stiftelse förresten då. Mm. Ja, och när de påbörjar arbetet och tar fram en ny paradhjälm som ger skydd då, alltså, och K1
konst. Förra året stegrades en häst efter att ha blivit skrämd av en geting. Och musiken föll av och tappade hjälmen. Ja, det är sådana hemskheter som kan inträffa. Man får ju hoppas att det inte är krig där. Men nu ska de i alla fall börja med ryggskydd eller en skyddsväst som kan bäras under paraduniformen. Ja, säger Livgardets chef, överste Stefan Nacksten. Ja, han verkar stel kanske. Ja. Som sagt, ridsäkerheten, ja. Ja, jag vet inte. Bridna högvaktparaden är cirka 300 år, Bridna högvaktparaden, men är 300 år gammal och det finns ett stort värde i att bevara traditionen. Frågan är vad det, när man börjar göra så där liksom. Vad är, består värdet liksom? Är det också att det där är liksom någon form av verksamhet som kanske de ska åka bil också? Eller? Ja, det blir lite motsägelsefullt i alla fall. Och ja, som sagt, det ska föreställa någon, fast det kommer ju inte att föreställa då, så många kommer ju tycka liksom att varför sätter man inte motor på Vasaorden på en gång då? Men folk kan ju få blåsor i händerna av roden där. Det är 18 meter, 18 ton och 18 rodlar och ingen motor. Ja, men det är klart att det är ju som, det är en olägenhet alltså. Och dessutom kan man bli sjösjuk där om man ror på strömmen ju. Och det är ju inte bra. Det är fullständigt, ja, vilken arbetsmiljö liksom. Det tycker jag verkar tokigt faktiskt. Ja. Jag tycker det verkar jättemärkligt alltså. Och ja, äntligen kom det definitiva genombrottet i Sundsvall. Och, men vad säger herr Olsson nu då i det här? Han som vill ställa till världskrig i Some of All Fears. Man ska inte kriga mot Ryssland själva, man ska inte kriga mot USA själva, så det går inte. Man ska låta Ryssland och USA kriga mot varandra. Det säger det uttryckligen. Så. Det är lite det temat tror jag på det här. Känns det inte så? Och jag tror det. Men nu är kineserna på gång i alla fall. Nu säljer sig Torsboda och Sundsvallsregionen till Boden, Luleå och Skellefteå och bidrar till att inte bara producera grön el utan även att ta tillvara på den industriellt. Ja. Och vi som också följer utvecklingen i Ånge med vaket nyfikna ögon känner att något verkligen händer som ger en välbehövlig push och boost för framtidstron. Ja, och då kanske man inte vill ha något sånt där världskrig. Jag vet inte hur det blir. Alltså. Inte minst våra folkvalda politiker tvingades formulera nya mål efter de där tunga beskeden för 3 år sedan. Och det är därför lätt att förstå den närmast euforiska glädjen som de 3 kommunalråden från Timrå, Sundsvall och Härnösand förmedlade under torsdag eftermiddagens presskonferens på Midlanda. Ja, det är ju konstigt. Men vad säger Olsson om det här med kineser? Inte japaner, utan kineser. Och så ryssarna är redan där, ja. Ja, vet ju inte. Kanske kan bli något möte där till slut. Gyllene bron där, va? Kanske. Guldbron. Reträttvägen. Ja. Så där kanske, ja. Ja. Speciellt alltså. Det är mycket speciellt alltså. Och samtidigt som det här inträffar då så händer andra grejer. Då skärper man det här utreseförbudet i Kina. Utreseförbudet har blivit ett av många verktyg som det kinesiska kommunistpartiet använder som en del i sina breda ansträngningar för att skapa en skarpare kontroll över alla aspekter av människors liv, står det i rapporten. Safeguard Defenders, alltså skriver den här, och de bedömer att tiotusentals kineser omfattas av utreseförbud. Vad kan det vara för några kineser då, tror?
Och att tiotals utlänningar har hindrats från att lämna Kina de senaste åren. Bland dem som får utreseförbud finns advokater, journalister och utländska företagsledare. Bankirer, ja, advokater, journalister. Var det något, har vi sagt någonting med dem? När det här faller, ja, så blir det med fallet i guldregn överstånd. Men bortsett från det då, vad har vi sagt? De skulle också liksom hänga med politikerna och så. Just det. När det gäller den djupa statens paladiner så, ja, för svenskt vidkommande så kan man ju säga att det är nog en del företagsledare som tycker att det här är så där. Börje finns på en fin film nu. Han verkar må jättedåligt. Ser tråkigt ut för honom. Ja. Mycket tråkigt alltså. Och herr Olsson, han lyssnar på Nessun Dorma på slutet där. På Summer of All Fears. Aldrig så. Ni måste vara vakna. Befolkningen måste vara vaken. I den meningen att man ska ha en problemformulering värd namnet. Man kan inte sitta och diskutera det som är ovidkommande i allt väsentligt. Även om man tycker det själv är. Man måste liksom försöka tänka, vidga sina vyer lite grann. Man kan inte rösta om man, AIK är bättre än Hammarby. Och lägga all tid på det. Det var orimligt alltså för samhällsutvecklingen. Det är faktiskt det. Ja. Borrell uttalar sig mot användningen av attacker mot Kreml på grund av den möjliga ytterligare eskaleringen av konflikten. Frågetecken är fräck jävla. Alltså. Terrorattacken som begicks av myndigheterna i Kiev under USAs ledning och som godkänt av EUs ledning kommer att leda till att konflikten eskalerar. Det är precis vad Washington och många dumma människor i Bryssel vill, säger Medvedev. Och då lyssnar herr Olsson på Nessun Dorma. Vad hände i filmen då när han lyssnar på Nessun Dorma? Ja, vi får väl se alltså. Ingen ska sova. Som sagt var. Ja. Fingal Olsson, Martin Ljung. Ja. Det där är lite speciellt alltså. Får man nog säga. Ja. Och som sagt, Kadyrov menar att drönarattacken mot Kreml inte borde förhindra scenariot för det planerade förloppet av specialoperationen. Nej. Och det här med att Wagner drar sig tillbaka, det kanske ingår i planeringen rent av. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så faktiskt. Ja. Och om det skulle vara välla in folk över den mexikanska gränsen, ja, då blir det nog en reguljär angelägenhet tror jag. Det kan vara observatörer det handlar om det här. Då ringer de i klockan. Då ringer de till chefen och säger det. Det utgör nog ett hot mot konstitutionen och befolkningen. Det måste man nog tillstå faktiskt. Och Zelensky är en riktig juvel, det vet vi ju alla. Och om Ukraina, eller inte Ukraina, den här motoffensiven, om inte den slås ut snart så blir det liksom en rätt så trist framtid. Det säger Lord Dunnat, en före detta Joint Chief of Staff, alltså höll på att säga, men generalstabschef alltså för brittiska armén. Han framhåller att tack vare stödet från västerländska länder med vapen och så vidare då, så ja, då Ukraina har alltså möjligheter att för ett genombrott på slagfältet. Och
Han lägger det till också att betydelsen eller vikten av att hålla då presidenten vid liv alltså. Enligt hans uppfattning och förmenande då så är Zelensky en dyrbar ädelsten i kronan av Ukraina alltså, och för tillfället i alla fall. Och det är väldigt viktigt för den ukrainska moralen eller landets moral. Mm. Ja, man kan säga att om han utgör då en exponent för ukrainsk lynnesart så, ja, då blir det ju tydligt för många i alla fall. Mm. Det kan inte vara så där jätteuppmuntrande för den ukrainska befolkningen själv. Det kan jag, kan inte föreställa mig att det blir det faktiskt alls. Nej. Det tror jag inte helt enkelt på. Nej. Och ja, det här med underlivsporslinet och FBI och de här handlingarna om samröre med utländsk makt då, som börjar tryckas fram här nu. Och när presstalesmannen för Vita huset får frågan om det här så, ja, nej, han passar helt enkelt. Och där får de fråga utrikesdepartementet om helt enkelt alltså. Ja, eller justitiedepartementet kanske då. Mm. Och man kan ju tycka liksom att en presstalesmans arbete då kanske innehåller uppgifter om att man ska ha någonting att säga till medierna, men det tydligen inte då. Och är det verkligen i sin fulla ordning då, eller helt i sin ordning kanske, att en vicepresident säljer politiska beslut till främmande makt för egen ekonomisk vinning? Skulle det bra det, eller? Det är ju inte så där jätteotydligt som optik betraktat. Nej. Det är ju liksom rätt så tragiskt att den typen av uppgifter ska verka bildande. Det borde ju antas tas för självklart att det är nog inte lämpligt helt enkelt. Men tydligen så behövs det, ja, tydligt alltså. Mm. Som sagt, ja, det är speciellt. Och Ryssland tvingas till åtgärder om NATO är på finsk mark, säger Maria Sakarova. Ja, Ryssland kommer att bli tvingat att ta till militärtekniska motåtgärder om NATO använder finsk territorium, säger talspersonen för Rysslands utrikesdepartement enligt den statliga nyhetsbyrån TASS. Vi följer NATOs planer för Finland mycket noga. Vi bekräftar att Ryssland är tvunget att ta till motåtgärder av både militär och annan natur. Dun, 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 dun. Om det förekommer hot mot nationella säkerhet, säger Sakarova då till finska huvudstadsbladet, eller enligt finska huvudstadsbladet. Om amerikansk militär tillåts verka på finsk mark så betraktar Ryssland det som att Finland gör avkall på sin nationella suveränitet, enligt Sakarova. Mm. Hur långt ska det behöva gå? Mm. Ja, nu kan man säga, nu tycker nog många i Sundsvall att, ja, men ett krig med Ryssland som är strategisk partner då, det verkar ju skitvärdelöst liksom. Kina, just nu också. Tänk om kineserna lägger in den, eller det kortet i spelet. Tycker att Sverige är inte så solidariska. Uppskattar inte kineserna. Ja. Det är konstigt alltså. Faktiskt. Jaha, och gamla Hasse Hellsten har gått ner 30 kilo. Det tycker jag var trevligt. Jag fick ett inlägg från Damir på Facebook idag alltså. Och ja, det är ju fantastiskt alltså. Han har tävlat i Kungliga Flottans IF. Eller Kunglig Flottans IF heter det. Och under 90-talet faktiskt i styrkelyft. Och tillsammans med mig. Och ja, jag var väl föreningsledare där då, kan man säga. Mm. Vi var då Sveriges bästa styrkelyftförening under 90-talet och sådär. Och trevligt att se faktiskt. Riktigt, riktigt trevligt att se att Hasse har
gått ner i vikt helt enkelt och ser lite vältränad ut så här. Det är faktiskt, det är glädjande att se. Och ja, trollen hörde av sig direkt och börjar chatta om doping liksom. Jaha. Ja. Men jag tror Hasse kan säkert få det utskrivet vid 60, vad var han, 64 igen va? Han är född 61 tror jag. Här för man i alla fall. Han kanske är född 60 kanske. Ja. Eller är han inte den 59? Nej, det vet jag inte. Damir har koll på det ändå. Ja, jag hade det en gång i tiden i alla fall. Han kan vara 59. Sådär. Ja. Och ja. Sverige är en sluten anstalt i en betraktelse över Sveriges position idag. Hur vi hamnar där. Vad vår framtid är. En världsreporter samlade syn uppbackad av en imponerande historisk och politisk bildning. Ulf Nilsson underhåller och retar på samma gång. Och han tvekar aldrig att ge sig på etablissemanget. Men, ja. Hans slutsatser om tillståndet i Sverige är både förfärande och hoppingivande. Ingen blir oberörd. Ja, sluten anstalt, ja. Konstigt alltså. Finns på PDF, finns på min sida med länk alltså på Facebook. Ja. Speciellt. Och det är klart att med sådana här meritlistor som Sverige håller sig med alltså. Oskarshamnskraschen till exempel. Helt proppfullt med politiker alltså. Mm. 89, de dog allihopa. Faktiskt. Helt oplanerat dessutom. Ändå blev det väldigt viktigt. Det var finansborgarråd och... Ja. Som sagt, det var på den nivån alltså. Generaldirektörer och kommunalråd och... Direktörer, ekonomidirektörer, biträdande förhandlingschefer och andra förbundsordförande för statsanställdas förbund och departementssekreterare och departementssekreterare igen och AMU-elever och vad konstigt att det blev så där va. Ja. Man vet ju inte. Faktiskt, det kan ju vara meningen också. Ja. Handelshögskolan. Barbro Enbom. Ja. Som sagt. Jeffrey Epstein. Ghislaine Maxwell, Robert Maxwell. Thulehuset. Försäkringsbolaget Thule. Wallenberg Palme. Spioncentral Stockholm. Ingen känner någon annan. Wilhelm Agrell vet ingenting om det där. Mot den djupa staten kan ingenting vinna. 3 dagar efter att han skrivit den artikeln så fick jag fatt på den. Jävla defaitist tyckte jag. Ja, det kan man säga. Ja, men han glömmer ju så mycket saker hela tiden. Konstigt att han är så glömsk. Ja. Kapten Klänning. Det är han som inte klarar chefbytesmötet. Lämnade förhörssoffan. Så där var. Och dök politiska eliten upp till polishögskolan. Vad är märkligt hur det kunde bli alltså. Ja. Man. Det är som att höra däckskrik nu alltså. Förr eller senare liksom så blir det en smäll liksom. Plåten knycklas ihop, glaset splittras och så vidare. Ja, det är speciella tider här, det måste man ju säga alltså. Och det här med, ja,
kriminella mut ja, arrangemang alltså med utländska eller främmande makt då för Joe Bidens vidkommande. Det kanske inte är så där jättelysande alltså. Det finns ju liksom säkert synpunkter på det här och ja. Och riksdagen röstade igenom den här kritiserade terrorlagen alltså. Det handlar om det svenska rättssystemet. Det här är ju kanske någonting annat vad folk i allmänhet upplever att det är. Man skulle kunna vända på det. Vi läser så här. En rättsstat är inte starkare än en respekt som regeringen och riksdag visar för demokratiska principer som rättssäkerhet och mänskliga rättigheter. Endast Vänsterpartiets och Miljöpartiets ledamot sa nej till det här. Deltagande i en terroristorganisation blir ett nytt brott i terroristbrottslagen har riksdagen beslutat alltså. Ja, lagen har fått hård kritik och motståndarna menar att den riskerar att försvaga rättssäkerheten och yttrandefriheten. Riksdagen sa ja till regeringens förslag om att införa ett nytt brott i terroristbrottslagen deltagande i terroristorganisationen. Alltså. Och det nya brottet innebär ett särskilt straffansvar för den som deltar i en terrororganisation på ett sätt som är ägnat att främja, stärka eller understödja organisationen. Skriver riksdagen i ett pressmeddelande. Då kan man väl säga så här då, med avseende på vad Finansinspektionen plötsligt har fått för sig att göra. Och att man anger att det är vissa svårigheter med när det kommer till de här stiftelser och bolagsstrukturer. Då kan man ju säga så här att dum vore väl den terrorist som inte förstår att man ska nog gömma sig bakom sådana grejer. Men då kommer ju nästa lilla pils. Hur fan går det med Lundin Oil till exempel och folkrättsbrott? Och hur går det med Ericsson och mutandet av ISIS och Al-Qaida? Hur går det för personalen där? Att de inte slår larm och skriker lungorna ur sig? Är det så allvarligt? Det är inte bara man skiter i det liksom. Säljer inte vi vapen så gör någon annan det. Det kanske inte håller riktigt längre. Det vet ju inte jag naturligtvis, men jag kunde misstänka, eller jag skulle kunna misstänka att det är lite annorlunda alltså. Ja. Och man nämner också att straffskalan ska vara fängelse i högst 8 år och att om gärningsmannen har lett terroristorganisationen ska straffskalan vara fängelse på en viss tid, lägst 2 och högst 18 år alltså. Ja. Ja, det ska även vara straffbart att finansiera deltagande i en terroristorganisation och att offentligt uppmana och rekrytera till brottet samt att resa utomlands i avsikt att begå brottet påpekar man vidare. Det här med att utbilda terrorister här hemma då alltså, det verkar inte helt lyckat då kanske. Lagen betraktas av kritiker som en eftergift i Turkiet för att de ska godkänna Sveriges ansökan om NATO-medlemskap. Enbart Vänsterpartiet och Miljöpartiet säger alltså nej till det här. Alltså, det finns en risk för att det här är ett steg till på ett sluttande plan, säger Gudrun Nordborg inför beslutet och uttryckte en oro över att exempelvis läkare riskerar att dömas eftersom de vårdar personer som klassas som terrorister. Jag riskerar läkare att dömas för att de vårdar personer som klassas som terrorister. Då kan man nästan utgå ifrån att företagsledare. Ska vi gissa på att det pågår fortfarande verksamhet? I det här sammanhanget ska vi gissa på det och att det har varit geofensat very long time liksom. Ja, det är bra att det här kom nu då så här inför den 11:e då, ja. Undrar vad som hände den första där, händer ingenting tror jag. Kanske är någon sammanvägd grej, kanske är en korskoppling, en korstabulering. Det kan det nog vara alltså. Kanske har det med Roger Stone att göra. Man vet ju inte. Man vet ju inte riktigt. Kennedy dör så han kan inte. Den här Robert F. Kennedy va?
Han lever ju. Just det. Märkligt. Märkligt, ja. Även Socialdemokraterna som röstar ja ser potentiella risker med det här i alla fall. Ändå. Exempelvis att svenska medborgare döms som terrorister för att de anordnar insamlingar, upplåter lokaler eller deltar i ett möte som påstås vara kopplade till terrorism. Ja. Företrädare för bland annat Amnesty International och Civil Rights Defenders går ännu längre och oroar sig för att lagförslaget om att kriminalisera deltagande i terroristorganisationer riskerar att försvaga rättssäkerheten, yttrande- och tryckfriheten samt att ge andra stater en påtryckningsmöjlighet mot Sverige. Ja, hur kommer det sig det att det blir så, tror jag? Vad är det man säger implicit här egentligen? Varför säger de så för? Vi är det bästigaste. Ja, landet. Det humanistigaste också. Ja, stormakt. En moralisk, karaktärsmässig stormakt är vi. Ja, det ser man. På Carl Bildt, Göran Persson och Jan Eliasson. Särskilda sändebud för fred. Eller för demokrati och ekonomiutveckling i Ukraina, vill jag minnas. Men de har ju... med sådana emissarier, alltså, det tror någon att det har gått som det har gått. Vilken succé alltså. Ja, och han kronjuvelen där, Zelensky. Ja. Faktiskt alltså. Kronjuvelen, ja. Ja. Det är till att ta i alltså. Det är till att ta i alltså. Ja, åtal för deltagande i brott kan riktas mot exempelvis en journalist som infiltrerat en terroristorganisation genom vallraffande eller en politisk flykting som stöttar en befrielse och motståndsrörelse i sitt hemland, skriver man vidare. Men vänta här nu, en journalist som har infiltrerat en terroristorganisation, ja, genom vallraffande. Men om man umgås med någon som faktiskt är terrorister där då och skriver falska saker... men då har man ju medverkat så det räcker och blir över. Ja, vad konstigt alltså. Ja, det påpekas också att mänskliga rättigheter får aldrig tas för givna och att inte heller Sverige är immunt mot att utvecklas i en auktoritär riktning. Lagändringen börjar gälla den 1 juni 2023. Det gick ganska snabbt alltså. Kan det vara någon tanke bakom det? Det vet ju inte jag naturligtvis. Men nej, jag vet inte. Jag kan misstänka att det kan vara liksom lite planering inför vad komma skall. Och nu slår man så att säga ihop boken i bokslutet och underskrivet. Nu kommer de här grejerna. Och de passar märkligt väl in här nu. Ja. Och vem vet alltså. Man kanske kräver att de här människorna ska frihetsberövas. Och sen kanske man... ja, man vet ju inte om det kanske finns någon internationell kraft eller någon samverkan som tycker att det här har varit dåligt gjort. Men vet man ju inte. Nej, faktiskt. Och Jimpa är lite trött nu. Han tappar i opinioner alltså. Ja, trist historia skulle man kunna säga då. Ja. Som sagt... stackars Jimmy. Ja. Och som sagt, Kinas utreselagar där, ja. Samtidigt som man inte känner igen etableringen i Torsboda. Ja, vad kan det bli av det här? FBI... det har framförts idéer om det här med FBI och där Hooverbyggnaden där. Ja. Det ska bli ett museum över den djupa staten. Var det någon danska vino var det som föreslog det? Om man ska titta på den moderna formen av tappningen på den djupa staten så måste man vid det här laget ha kommit fram till kanske i någon mån att det handlar om terroristfinansiering och såna här grejer. Och det pågår ju civilmål i USA i den meningen. Och, ja, jag vet inte. Eriksson alltså.
Kanske Ericsson är en sån del som kommer komma upp i det här. Kanske informationshantering är en viktig fråga i det moderna kriget. You never know, you know, alltså. Så kan det ju vara. Faktiskt. Ja. Kanske det behövs ett museum här. I Sverige kanske det inte behövs ett museum. Hela Sverige kanske kan nästan bli ett museum. Det är rätt mycket här som är rätt så färgat av den djupa statens framväxt. I alla fall sedan den, på den kallar för den svenska syndafloden, tror jag. Sådär alltså. Men om vi ska hålla oss till det där i den moderna formen, så kan man väl säga sådär att SE-bankens, eller enskilda bankens grundande då, Knut Agaton Wallenberg, han var löjtnant vid tiden där, om den här båtbesättningen och sen upp till längs Ljunga igen. Ljungaverk kanske. Ja, det har man ju till och med Gestapos kontor kvar, det står ju fortfarande där. Jag vet ju inte. Kanske Gällöberget. Varför inte återställa det till ursprungsskicket för? Och kan man ju låta tåget gå ut upp. Där kan man ju restauranger och grejer för sig då. Och utrymmet räcker ju till för filmsalar och sånt. Ja. Till exempel. Jag är ju tur att Riksarkivet har flyttat sin tidningssamling. Ja, men det kanske är 1000 meter fågelvägen från Ljungaverk, eller vad det kan röra sig om. 2000 då, eller whatever liksom. Det är asbest så att säga, all skit på ett ställe nu. Helt utan planering givetvis. Så är det alltid, det finns ingen planering i de här sammanhangen. Och sen kommer kineser och Ryssland är redan i Sundsvall. Där är Paska, ja. Sundsvalls oligarken. Vad ska amerikanerna bidra med? De kan väl kanske bidra med lite militärpolis kanske. Så kan det vara. Sundsvallspolisen, de har fullt upp med beslaget då. Narkotikabeslaget, alltså där de förvarar narkotikan. Det är där de brukar gå och på lunchen här. Det luktar så starkt där inne som har fått, till och med konstaplarna har fått åka taxi hem efter lunchen när de varit där inne. Ja. Konstigt det där. Men det går rätt till allting där. Ja. Inte alls som där med tingsrätten, den där han nämnde mannen där som narkotikaaffär som han var inblandad i. Nej, inte alls så är det inte någon. Det är ingen. Det är, för övrigt inte finns inga korruption i Sundsvall överhuvudtaget. Det har varit lite, i och för sig någonting har ju varit lite grann på tapeten. Inte mycket. Inte mycket alltså. Nej. Faktiskt alltså. Ja. Ja. Ja, det är speciellt. Det får man nog nästan tillstå alltså. Ja. Och EU vill införa nya sanktioner mot Ryssland. EU, ja, hur skulle det gå för EU? Vad har vi sagt om det där? Och när det inte kunde bli dummare i alla fall, så ja, då bestämmer den polska regeringen sig för att man ska ge militära tillstånd att sänka alla skepp som utgör ett hot mot Baltic Pipe, alltså den här gaspipen mellan Norge och Polen. Ja, var någonstans då liksom? På internationellt vatten eller är det på något annat lands som de kan sänka båtar bäst de vill kanske? Jag vet inte, det verkar ju lite dumt det där alltså. Ja, man kanske nästan kan ana att det här är lite over the top signalering alltså. För folk ska se hur jävla dumt det här är alltså. Ja, det är speciellt alltså. Och
Landet där ingen behöver ta ansvar, Inga-Britt Ahlenius alltså. Hon vet ju lite om revision. Hon har ju varit chef för Riksrevisionen, inte bara varit på FN alltså, hos Mr. Chance, Ban Ki-moon alltså. Och hon kommer till massa olika slutsatser här, och det är märkligt det här egentligen, att det på något vis vill hon inte göra gällande att allt det här som händer, att det skulle kunna vara skapat med ett visst uppsåt, att det svenska rättssystemet ser ut som det gör, och den anledning som med tiden nu har framträtt som allt mer tydligt för allt fler människor. Det vill inte hon riktigt kännas vid, och det kan man väl kanske föreställa sig med hennes, så att säga, CV. Men icke detta förty då, så att säga, så det här med att systemet monetärmekaniskt är dömt att gå under alltså. Det blir ju liksom så att det politiska konsekvensen, eller de politiska konsekvenserna av det, de blir ju liksom hyfsat ovillkorliga. Men det har ju, ja, Inga-Britta, hon hette så en gång i tiden i alla fall. Sen blev hon Inga-Britt bara. Ungefär som Jan Kenneth hette Kenneth. Men sen blev hon bara Jan. Ja. Det är lite sådär kanske. Maktdelningsprincipen är ju vad den är trots allt. Och det vet ju Inga-Britta alltså. Absolut att hon vet. Men hon vill inte ändå sådär att... Men att säga att det var sådär med det lilla helgonet när det gäller henne, liksom, det kanske blir lite svårt i Sverige med hänsyn taget till att, eller till det psykosociala kulturarv som har att vi har att förhålla oss till. Vi kanske skulle ha något annat lands ramverk under en kulturell övergång och utvecklingsperiod. Det kanske inte går att köra så mycket hårdare än vad Inga-Britta gör heller. Då behöver vi kanske något att stödja oss på. Jag vet inte om kinesisk lagstiftning eller rysk lagstiftning i Sundsvall skulle fungera så där väldigt bra. Det skulle förmodligen fungera väldigt bra på ur några perspektiv, men så att säga, befolkningen kanske inte skulle tycka det var så där våldsamt roligt då. Det är nog lättare med, ja, så att säga, lite mer amerikaniserat. Och så bygger man ett Hard Rock Café på den här stationscentralen där, alltså gamla Kosmopol där, som ser ut som ett Hard Rock Café ska göra liksom. Redan från början, till och med neonrören ser faktiskt ut som, det är bara skylten som saknas, ser ut som. Konstigt. Man kanske inte har någon Cadillac där inne, men å andra sidan finns det ju sådär, i Orlando finns det ju sådana centrallager och sådana här paraphernalian, men memorabilian. Just det, ja. Och det finns rätt många raggarbilar i Sundsvall, så det skulle nog kunna tänkas vara något på sommarna, sommarhalvåret i alla fall, och säkert på vintern också. Påkostad byggnad där. Konstigt egentligen det blev sådär. Ja, vi har svaga processer för att utkräva ansvar, skriver Inga-Britta, från statsråd och regering. Men att utkräva ansvar är centralt i en demokrati. Landet där ingen behöver ta ansvar. Ja, det är ju speciellt alltså. Vi har förlorat vår ansvarskultur, inte genom att vara välavvägt beslut, utan genom, ja, som en logisk följd av en fortgående informalisering av processer i den offentliga verksamheten. En kultur baserad på regler och formella processer ersätts av ett slags institutionaliserad informalism, alltså. En mjuk stat. Ja, men ska man kunna ha en djup stat så måste man nog ha en mjuk stat. Det kan inte vara sådär... Men det kanske inte hon förstår då, eftersom systemet rent monetärmekaniskt och sin inneboende natur, eller natur och karaktär, är så att allt färre ska bli allt rikare. Och det får man liksom inte tala om för befolkningen, för då blir de sura och vill inte, ja, jag vet inte vad de inte vill då, men ja, då vill de bara mysa. Som sagt. Ja, myndigheters kommunikation med allmänheten undertecknas med förnamn. I värsta fall i en dialog som låter som en slags Twitter-chatter. Den förra regeringens hantering av utnämningar
av verkschefer skedde informellt och i strid med regeringsformens tydliga krav på skicklighet och förtjänst. Ja, det där blir ju ett litet aber, det där med skicklighet och förtjänst i förhållande till syftet med det här systemet. Ja, det går ju inte att säga att det håller ju inte att säga som Inga-Britta gör här nu alltså. Det här, syftet med det här systemet, det är ingenting annat än att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det finns inget annat. Det är liksom mekaniskt inneboende till sin natur och karaktär. Det går inte liksom att diskutera om. Så jag vet inte om egentligen man ska gnälla så mycket, men det kanske är så att säga för att ja, göra det här lite bildlikt då, eller vad vi ska kalla det för. Och lättvindigt är det att göra sig av med en verkschef som man tycker har blivit besvärlig. I direktiven skrivs till exempel att fastställa omständigheter i syfte att förbättra, ingenting om ansvar. Vi har svaga processer för att utkräva ansvar från statsråd och regering. Vi har inte ens ett ord för att ställa till ansvar. Vi saknar engelskan accountability, alltså det, så. Ja. Det är ju konstigt. Om man är välvillig kan man säga att vi inte är så intresserade av att utkräva ansvar. Vi är mer intresserade av att lära av det förflutna. Mm, man kan ju säga så, man. Ja, men det är vi inte alls det, utan vi är så att säga intresserade av att behålla det förflutna. Det är kanske en liten skillnad där, men jag vet ju inte. Mm. Men frågan är om vi lärt oss av det förflutna, om inget ansvar utkrävs. Att utkräva ansvar är centralt i en demokrati. Att någon ställs till svars ger en tydlig signal. Ja, men vi har ju konsumentutfrågningarna, men KU, konstitutionsutskottet alltså. Ja, man kan få prick. Ja. Efter stora katastrofer tillsätts kommissioner, lätt förgyllda vanliga utredningar, men ordet kommission låter imponerande, som om resultatet skulle ha särskild tyngd. I direktiven skrivs till exempel att fastställa omständigheter i syfte att förbättra, ingenting om ansvar. Ett intressant undantag var tsunamikommissionens OU 2504. Kommissionen ägnade ett särskilt avsnitt åt begreppet ansvar. Den skrev till och med oförvägrat att det är statsminister Göran Persson som har det övergripande ansvaret för regeringskansliets tillkortakommanden. Ja, vad hände med Göran? Det gick åt helvete för honom sen då, eller? Det kanske inte gjorde, nej. Hur gick det med Palmeutredningen? Hur gick det med Estonia? Och så vidare och så vidare. Granskningskommissionen av mordet på Olof Palme konstaterades att polisutredningen präglades av institutionellt sammanbrott och professionell inkompetens. Räfs och rättarting har aldrig hållits och inget ansvar har utkrävts. Inte lärde man sig något för framtiden heller. Om Estonia skrevs haveriutredningen att Estonia vid avgång från Tallinn var sjövärdig. Det var ett utmärkt men lögnaktigt sätt att undvika frågan om ansvar. Den inspektion av Estonia som genomfördes av Svenska Sjöfartsverket samma eftermiddag som Estonia lämnade Tallinn visade att hon var behäftad med så många fel att hon aldrig borde ha fått lämna kajen överhuvudtaget. Det sensationella har nu inträffat att statens haverikommission, SOK, tillstår att Estonia inte var sjövärdig. Det sätter ljuset på frågan om ansvar, något som regeringar och myndigheter hittills har skött som pesten. SOK har fått medel att undersöka vraket ytterligare. I en ny rapport måste fokus vara just på frågan om ansvar. Vems ansvar var att Estonia inte var sjövärdig? Vems ansvar var att Estonia tilläts lämna hamn? Varför fann Sjöfartsverket vid sina fyra tidigare inspektioner inga eller bara obetydliga fel? Vems ansvar var det att Estonia under sin korta livstid var i så dåligt skick att hon aldrig fick ett permanent certifikat, bara 5 provisoriska? Arma, ansvarslösa land. Det är mer som ansvar för att det har blivit så här. Är det vi i befolkningen? Ja, det är det. Det är vi. Vi hade för mycket att tänka på. Vi satte inte vår energi på rätt ställe. För då hade vi inte hamnat här.
Det är helt säkert. Mm. Det är helt säkert. Och det är bara för oss att göra om och göra bättre helt enkelt. Mm. Faktiskt. Ja. Som sagt. Ja. Vi får väl se hur det utvecklar sig här inom kort. För det kommer att göra inom kort alltså. Och som sagt, det här med kompassen är viktigt nu alltså. Den här med den dolda maktstrukturen. För det sitter som sagt ihop det här. Och det är ju så att säga lite frontline i det här. Och så den här föreläsningen då med ja, framväxten av det djupa staten då. Som är också rätt så central i de här sammanhangen nu alltså. Mm. Det är viktigt att kunna de här sakerna, inte minst som svensk alltså. Det måste man ha klart för sig alltså. Ja, Skanska, ja, det går inte så bra helt enkelt. Mm. Det kan man ju tänka sig. Man vet inte vad man ska säga längre i de sammanhangen. Ja. Ja. Och det rödgröna styret, en vink åt det med trög gyro. Mm. Ja, man vet inte. Höger, vänster, ja. Mm. Varför ser det ut som det gör? Varför tycks allt gå på tok i samhället? Vissa beslutar befolkningen anas tycka si och politikerna tycker så. Ja, då ska det bara bestämmas kvickt som attan, ja. Ja. Annars går det långsamt, ja. Mm. Oberoende utredningar. Mm. Utredningsdirektiv, ja. Ja, det där är ju speciellt. Så. Rött och blått och brunt och grönt. Och, ja. Det är liksom en stängd tombola här. Mm. Höger, vänster, upp och ner och fram och bak och in och ut, ja. Ja. Ja, jag vet inte. Det är mycket som händer alltså. Och det kommer bli mer och nu går det undan. Och nu gäller det att så att säga grunderna klart för sig. Och då kan vi väl säga så att som en händelse kommer ju den här kompassen nu. För ni ska kunna få mer, fler folk i er näromgivning. Föreläsningarna finns. Och det är den här med mest visningar på 14-15 000 eller vad det är, något där på den. Mm. Så det är bra nu om ni står på i den ändan helt enkelt. Det är lite viktigt faktiskt. Inte så jävla lite viktigt heller, ska jag väl lägga till alltså. Mm. Ja, och som sagt, Rysslands ambassadör till i USA har ja, signalerat att det blir nog betydande respons på den här attacken mot Kreml och Washington. Så skulle vi göra detsamma då om det har blivit det omvända då. Mm. Och som sagt, vi ska inte glömma varken Spinacken, Bakchan alltså. Mm. Det var den ryska KGB- före detta KGB-chefen alltså. Mm. Som hade arbetsnamnet Spinacken. Mm. Vi ska inte glömma Spinacken eller Backchannels då. Och framförallt kanske inte herr Olssons olika förehavande med sina nazistklockor och så vidare. Tyska örnens stora kors kanske. Ja, jag vet inte. Mm. Men det sitter inte ihop. Ingenting. Med någonting annat. Mm. Allting är bara separata händelser. Ja. Som sagt. Och Zelensky åker till Nederländerna. Mm. Man verkar inte vilja vara i Ukraina. Sådär. Ja. Och PKK anklagas för att samla in pengar genom utpressning i Sverige. Dagens Eko. Mm. Ja. Är de en terrororganisation då? Ja.
Jag vet inte. Om man ger pengar från staten till en kurdisk förening som är proppfull med, kanske uppbyggd kring den här PKK-historien. Hur blir det då? Inte skulle väl någon vara så förslagen och till och med kanske uppmuntra till sånt. Ja, jag vet inte. Ja, det är i alla fall lite udda, det måste man säga nu. Och som sagt, herr Olsson, kan ha varit geofensad eller inte? Jag vet inte, det kanske bara sparkcyklarna i Sundsvall som man ägnar sig åt. I den meningen. I Stockholm har det varit något strul med de där, va? Ja. Sådär alltså. Som sagt, det är fantastiskt alltså. Och som sagt, Cash Patel var det som, inte Danska Vino utan Cash Patel var det, och han är för att åklagare. Han tycker att man ska stänga ner Hoover-byggnaden alltså i DC och öppna den som museum för den djupa staten alltså. Och tillåta amerikanerna att besöka det här fritt då. För att visa hur FBI riggade val och ja, bedrev illegal övervakning av sina fiender och skapade ett ja, tudelat rättssystem. Jag vet inte, låter det lite som Sverige? Inte skulle man använda det svenska rättssystemet på det viset. Det bara handlar om det, men det handlar inte om någonting som det handlar om, utan det sa han bara. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Ja. Ja, det är lite fantastiskt och vi har väl i och med det kommit en rätt så lång väg i det här. Och vi får väl hoppas att ni får en trevlig och solig och fin helg faktiskt. Det måste man ju tillstå. Det var lite kyligt på senare tid faktiskt. Mm. Och det är fantastiskt roligt här. Och det är fantastiskt roligt att göra det här utan tandvärk eller ont i munnen alltså. Det är ju mycket roligare då. Och ja, på söndag så får jag besök då av en gammal bekant. Och ja, vi kanske ska, ja, pigga till oss. Det kommer att bli en tag där, så ja, ska vi nöta på er lite i det här. Och vi kanske ska snacka lite mindre nyheter och så, utan ha lite mer flytande resonemang tror jag börjar bli dags för nu här. De flesta börjar ju se var vi står någonstans. Och var vi ska någonstans. Och det finns inte så mycket olika krokar att ta alltså. Avtagsvägar, det kan liksom bara bli som det blir i det här. Och ni är helt fantastiska. Och få göra det här tillsammans med er. Det är helt otroligt. Någonting jag aldrig trodde jag skulle uppleva i livet. Jag hade ju ingen så här jätteaning om hur stort det här skulle bli. För början hade jag en aning om att det skulle förmodligen komma bli rätt mycket större än vad jag hade tänkt mig. Det brukar bli så nämligen, så det vet jag ungefär lite om. Men jag tycker det är fantastiskt roligt. Det måste jag bara säga. En gång till, faktiskt. Med det, kära vänner, så får vi tacka för det här fredagsmyset. Då önskar varandra en trevlig helg, så hörs vi senast på måndag.